Då ska vi prata om kvadratrötter och absolutbelopp. Vi börjar med kvadratrötter. Med kvadratroten ur ett tal A menas det positiva tal vars kvadrat är A. Detta kallas även för principalvärdet av kvadratroten. Så det innebär att tar man kvadratroten ur a i kvadrat, det vill säga kvadratroten ur a multiplicerat med kvadratroten a, så blir det då talet a. Och detta gäller då a är större eller lika med 0. Sen måste man skilja på när man tar kvadratroten ur a, för det talet kommer alltid att vara positivt, eller när man löser en ekvation som är i kvadrat. Då kan man få två stycken lösningar. Ekvationen x i kvadrat lika med 16 har två stycken lösningar. Antingen så är x kvadratroten ur 16, eller så är x det negativa värdet av kvadratroten ur 16. Och kvadratroten ur 16, ja, det talet kommer vara 4. Vilket innebär då att fortfarande kvadratroten 16 är 4, och så tar vi negativt. Så vi får två stycken lösningar, en positiv, en negativ, men kvadratroten 16 är fortfarande ett positivt tal. Och då finns det ett antal lagar för kvadratrötter, och de gäller när a och b är större eller lika med 0. Det kan vara följande, att vi tar kvadratroten ur a multiplicerat med kvadratroten ur b. Det kan vi skriva som att vi tar produkten av a och b, och så tar vi kvadratroten ur den produkten. Och på liknande sätt så kan vi då ha att vi tar kvadratroten ur a dividerat med kvadratroten ur b. Då kan vi skriva om det så att vi tar kvoten mellan a och b, och sen tar vi då kvadratroten ur den kvoten. Och de här lagarna, de kan då härledas ur potenslagarna tillsammans med definitionen av att kvadratroten ur a kan skrivas som a upphöjt till en halv. Det vill säga, vi kan skriva som en potens. Då har vi tagit upp kvadratrötter. Nu går vi vidare till begreppet absolutbelopp. Begreppet absolutbelopp kan användas när man bestämmer längden av en vektor. Ta exempel, här har vi två stycken vektorer. Och en vektor symboliseras av att den har en viss längd och en viss riktning, som man brukar rita som en pil. Vi kallar den här vektorn för u. Om vi vet längden för vektorn, ja, då skriver vi det på följande sätt. Vi sätter då horisontella linjer och sen då vektorn u. Och längden, ja, då mäter vi helt enkelt hur lång den här vektorn är. Och vi ser att den här är då 4 cm. Så längden är då 4 cm. Så har vi en till vektor. Den är motsatt riktad som vektorn u. Så vi kallar den här vektorn för minus u. Men den är lika lång, så om vi ska ta ut längden så kan vi skriva det på följande sätt. Att vi ska ta ut längden på vektorn, och sen helt enkelt vi mäter hur lång den är. Och eftersom den var lika lång som den tidigare, ja, så är den 4 cm. Så vi ser att tar vi absolutbelopp av vektorn, ja, då får vi längden av den, 4 cm. Och vi ser att längden är ju alltid positiv. Och det innebär då att absolutbeloppet av ett reellt tal skrivs då på följande sätt med horisontella linjer kring våra tal. Och då gäller det att absolutbeloppet av det talet alltid är större eller lika med 0. Det vill säga absolutbeloppet av ett reellt tal kan aldrig vara negativt. Och om då våra tal är större eller lika med 0, tar vi absolutbeloppet av våra tal, ja, då får vi tillbaka det tal vi hade från början.
Exempelvis, tar vi x lika med 5 så ger det att vi tar absolutbeloppet av 5. Det är lika med vad vi hade från början, det vill säga 5, eftersom 5 är större än 0. Om vi har ett negativt tal, tar vi absolutbeloppet av det negativa talet, tar vi det negativa värdet av vilket tal vi hade från början. Så om vi exempelvis har x är lika med negativ 5. Och sen tar vi absolutbeloppet av negativ 5. Då tar vi det negativa värdet av vilket tal vi hade från början. Och det här vet vi då blir positivt 5. Det vill säga absolutbeloppet av negativ 5 är då positiv 5. Och det här kan man då tänka sig om man har en tallinje. Vi har 0 och så har vi 5 och så har vi negativ 5. Absolutbelopp anger då hur långt ifrån origo, det vill säga 0, talet befinner sig. Är det positiv 5, då befinner sig 5 längdenheter åt höger. Det är fortfarande en längd för det positivt. Negativ 5 befinner sig 5 längdenheter åt vänster. Men det är fortfarande en längd för det positivt. Då har vi gått igenom begreppet absolut belopp. Nu ska vi ta några exempel. Första exemplet ser ut på följande sätt. Låt A vara lika med 4 och B vara lika med negativ 7. Bestäm då summan av absolutbeloppet av A adderat med absolutbeloppet av B. Då skriver vi det. A var värde 4. Då ska vi ta absolutbeloppet av det. Adderat med B som var värde negativ 7. Då tar vi absolutbeloppet av det. Och då räknar vi ut det här på samma sätt som om vi hade haft parenteser. Det vill säga parentes går före addition. I det här fallet går då absolutbelopp före addition. Absolutbeloppet av 4 är 4. Och så adderat med absolutbeloppet av negativ 7. Ja, det är då positivt 7. 4 adderat med 7 blir 11. Då tar vi följande. Bestäm absolutbeloppet av summan A plus B. Och då kan det bli annorlunda. För det innebär att vi tar A som är 4 adderat med B som är negativ 7. Och sen tar vi då absolutbeloppet av det. Hade det varit en parentes, ja då hade vi räknat ut det som är innanför parentesen först. Och sen tar vi bort parentesen. Nu är det absolutbelopp. Då räknar vi först ut det som är innanför absolutbeloppet. Sen tar vi absolutbeloppet av det tal som vi har kvar. 4 adderat med negativt 7. Det är ju negativt 3. Och så tar vi absolutbeloppet av det. Absolutbeloppet av negativt 3 blir då positivt 3. Så det är alltså skillnad om man då tar absolutbeloppet på varje tal för sig. Och sen tar summan av dem. Eller om man tar summan av talen först och sen absolutbeloppet av det. Det kan bli en skillnad. Vi tar ett till exempel. Lös ekvationen absolutbeloppet av x minus 2 är lika med 5. Och hur gör vi då? Ja, det finns två alternativ. Antingen så är det här ett positivt värde. Vilket innebär då att vi helt enkelt får x minus 2 är lika med 5. Eller så är det här ett negativt värde. Om vi tar absolutbelopp av det så blir det fortfarande positivt. Så vi får två alternativ när vi löser en ekvation som innehåller absolutbelopp. Och då har vi x minus 2 är lika med 5. Ja, x kommer då vara lika med 7. Stämmer det? Då har vi sett in x som 7. 7 minus 2, ja det är 5. Absolutbelopp av 5 är 5. Så den här lösningen stämmer. Då får vi ta den här och lösa den här ekvationen. Ja, det kan vi börja med att exempelvis multiplicera med negativt 1 på båda sidorna. Så minustecknet kommer i högra ledet. Och sen löser vi ut x genom att addera med 2 på båda sidorna. Ja, då blir det negativ 3. Stämmer den här lösningen? Ta negativ 3,
subtraherat med 2, det blir negativ 5. Absolut belopp av negativ 5 blir positiv 5. Så här har vi då 2 stycken lösningar till den här ekvationen. Och vi får då 2 stycken lösningar eftersom vi har ett absolut belopp. Det kan ju vara antingen positivt eller negativt värde innanför absolutbeloppet. Du tar absolutbeloppet av det positiva eller negativa, ja, då får vi ett positivt värde. Så det måste vi komma ihåg när vi löser ekvationen absolutbelopp. Man kan få 2 stycken lösningar.